Ett halvår efter konkursen stod så konkursförvaltarna på Saab Automobil i Trollhättan och presenterade en köpare. Ett kinesiskt-japanskt konsortium med det krångliga namnet National Electric Vehicle Sweden AB, eller NEVS. Och med Volvo Lastvagnars före vd Carl Elling Trogen som ordförande och svensk-kinesiska affärsmannen Kai Johan Jiang som huvudägare. Det är en bästa dag för mig hittills. NEVS köper Saab för att tillverka rena elbilar av bland annat 9-3an, det som Saab experimenterade med innan man gick i konkurs. Man kommer att vara inriktad i första hand på den kinesiska marknaden och sen globalt. Men inget sades idag om vare sig volymer eller antal anställda i Trollhättan. Vi kommer att ge besked allt eftersom. Det beskedet vi gör idag, det är att vi har träffat ett avtal med konkursförvaltarna. Vi har beskrivit vår huvuddragen i vår affärsplan. Vi tycker att vi har en stark affärsplan. Och den bygger på kompetensen, den bygger på en fantastiskt fin anläggning här. Problemet med dagens elbilar är att de är så dyra så vanligt folk har inte råd att köpa dem. När volymen är så låg, då blir det dyra. Och därför vi behöver Trollhättan fabrik kommer snarast möjligt med stor volym. Då får ner vi kostnader. Då vanligt folk har råd att köpa. Ett par hundra ingenjörer kommer att anställas till att börja med, men troligen dröjer det minst ett år innan bilarbetarna kan återvända till fabriken. Och oklart hur många. Alltså det viktiga i nuläget är att det finns en köpare och att man planerar att starta upp verksamhet här igen. Så tror jag att det kan generera mycket arbetstillfällen på sikt. Det visade sig också idag heller inte vara klart om NEVS får överta varumärket Saab från försvarskoncernen Saab och Scania. Förhandlingar sägs pågå. Och vad NEVS betalat för konkursboet är hemligt. Därför att vi har en sekretessöverenskommelse med köparen om att det ska vara så.